Idag jobbar vi med hela kroppen. Börja med att sätta dig ner på golvet. Luta dig bakåt på armarna och lyft sedan upp baken och håll den här ställningen. Lyft upp ditt ena ben och gör en spark ut i luften. Sänk baken och lyft upp igen, men gör nu en spark med ditt andra ben. Gör tillsammans 10 upprepningar.